Det är söndagen den 19 september och jag har klarat av första halvan av september. Den första biten av den jobbigaste perioden i mitt arbete på året, eller den intensivaste. Och jag är ute och springer en lite mer rejäl runda för första gången på ett bra tag, känns det som. Jag var ute och sprang drygt 4 kilometer i onsdags, men det är ju inte mycket att hurra för, kanske. Eller också är det det. Det är kanske just det det är. Jag har inte kunnat upprätthålla min runstreak. Det är trist att det är så, men kanske passade det inte mig. Kanske var det september som besegrade mig. Det kan vara så. Förra helgen började jag känna mig småkrasslig och var hemma från jobbet, eller ja, egentligen, eller jobbade hemma måndag och tisdag. Och det blev väldigt lite. Väldigt lite rörelse här nu i veckan då. Och sen fyllde jag år i torsdags, hurra för mig, och firade det igår kväll. Kul, bra. Det har också varit liksom en massa annat som har tagit tid. Så ja, det är mycket som har sammansvurit sig, kan man säga. Krasslighet, mycket att göra på jobbet, saker att göra i privatlivet. Och så är det, livet händer. Och då var inte min runstreak-vilja tillräckligt stark för att upprätthålla den vanan. Så nu blir det till att sätta igång och springa igen med nya mål och nya metoder och se möjligen vad jag kan lära mig av det här experimentet. För ett år sedan var jag ute och firade min födelsedag i drygt 20 grader och sol och sensommar, härlig värme. Nu är det 13-14 grader och molnigt. Och i veckan har det regnat, så det står härliga till. Och det har väl också bidragit till den senaste veckans bristande löparglädje. Så kan det vara. Det är väl september i ett nötskal. Ombytligt. Annars har september börjat vädermässigt bra. Som sagt, jobbmässigt tungt. Det är kanske så också att det här med att springa varenda dag inte riktigt passade min kropp. Jag är trots allt 58 år nu när jag har fyllt år. Och det är liksom kroppen regenererar sig inte lika snabbt längre. Så kanske är det så att den behöver mer vila mellan löpturerna. Jag fick ju lite ont i ljumskarna och sådär. Ja, överhuvudtaget liksom trötthet och känningar på ett sätt som jag inte tycker riktigt var rättvisande i förhållande till hur mycket jag rörde på mig. Jag har ju rört på mig. Innan förra veckan så har det varit inte sådär supermycket, men ändå en del liksom. Så helt inaktivt har jag inte varit. Men jag har inte riktigt heller haft energi att filma så mycket. Ja, men hur går det idag då? Jo, det går bra. Jag har snart kommit till 4 kilometer. Och jag springer i
en sammanlagd takt på lite under 8 minuter. Och då inkluderar det ju att jag gick och pratade med kameran i 3 minuter eller något sånt. Så annars springer jag på någonstans mellan 7.30 och 7.40 eller något sånt där. Och det känns bra i kroppen. Jag har inte ont. Jag känner mig inte överdrivet flåsig. Utom när jag pratar med kameran förstås. Det är skönt. Trots att det bara är 13-14 grader. Så är det skönt med t-shirt nu när jag har kommit igång. Så det är liksom en härlig höstdag. Jag tänker att jag ska springa 10 kilometer eller något sånt där. Ungefärligen. Fem kilometer in i rundan. Och jag känner att jag mår bra. Jag har sprungit och tänkt på begreppet låggradig eller lågvärdig godhet. I boken Goda Omen av Neil Gaiman och Terry Pratchett så är det en demon som försöker övertyga sin överordnade i helvetet att han gör mycket mera ondska tillför världen mycket mer ondska genom att uppfinna saker som telefonförsäljare och liknande. Även om varje telefonförsäljarsamtal bara gör världen lite sämre så är det en utbredd lågvärdig eller låggradig ondska som hela tiden försämrar och försurar livet för folk. Det här som jag tänker på är precis tvärtom. Att jag möter folk på stigarna när jag är ute och utväxlar en vänlig blick, nickar lite grann, ler, säger hej och de gör likadant. Och det är inget stort det hela, men det gör en på bättre humör och det gör att livet blir lite bättre. Lite goda. Leendet sprider sig. Och så sprider sig godheten. Lite i taget. Och gör världen bättre. Jag börjar närma mig sluttampen och det är en riktigt skön tur det här. Det har varit
väldigt trevligt. Jag börjar känna mig rätt så trött. Jag känner av att jag har haft lite hack i träningsprogrammet. Och kanske den där lilla småkrassligheten också har tagit sitt. Och jag har fått lite känning i vänster knä. Vilket är typiskt när jag börjar springa lite mer igen. Däremot känns ljumskarna bra när jag är ute mer på mjuka materialer. Så det känns att jag har sprungit över 8 kilometer nu. Men och det kommer att bli 10 när jag kommer fram. Men det känns bra också. Jag får tillbaka lite grann av tron på mig själv som löpare. Och löpglädjen och äventyrslustan. Som jag höll på att tappa lite grann. Jag tror inte det var runstreakens fel, men kanske mer september. Men september har inte besegrat mig. September har inte besegrat min löpglädje. Jag fortsätter springa. Och så får vi se mot vilka mål och i vilka former.